Expressens hovreporter Johan T. Lindvall, nu har första bilden på prins Oscar kommit och du vet ju allt om den. Kan du berätta? Jag fick precis veta att det är kronprinsessan Victoria som har tagit bilden själv hemma idag på Haga slott. Förra gången var det prins Daniel som tog bilden på prinsessan Estelle, men den här gången så är det alltså då kronprinsessan Victoria som själv har stått bakom kameran och förevigat den lilla prinsen. Och det som slår mig när jag tittar på bilden är vilken kopia av Estelle. Det ser ju ut som Estelle för 4 år sedan. Jättekul. Vad säger du då? Är prinsen mest lik mamma eller pappa? Morfar säger de i omgivningen, så vi får väl tro på dem. Men jag måste faktiskt säga, vilken avbild av stora syster. Det är som att titta på Estelle igen här 4 år senare. Men den här gången är det Victoria som står bakom kameran. Det är ju jättekul att få se hur den lilla nya prinsen av Sverige, prins Oscar, ser ut. Han ligger hemma på Haga och sover. Och det här är ju långt ifrån sista gången vi kommer att se bilder på den här lilla prinsen det här året. Första gången kommer vi göra ett offentligt framträdande, tror jag blir på kungens 70-årsdag. Eller den veckan när kungen fyller år i april. Fram till dess kommer de bara ta lite lugnt hemma på Haga. Men nu får vi alla glädjas åt den här bilden på Oscar och just likheten med Estelle. Vad var dina första känslor när du såg den här bilden? Nej, men som jag sa tidigare, det där är ju Estelle. Det är ju samma bild. Det är ju den gamla bilden på Estelle. Samma ögon, samma drag. Nej, men det är så jättekopia. Och jättekul, verkligen.